Oh my god, honey. Jag är skittaggad. Det är veckans mukbang. För jag har faktiskt kommit på ett koncept jag ska försöka ha. Alltså ni verkar älska mukbangs. Jag verkar älska mukbangs. Så att vi kör ett inslag att vi har en veckans mukbang. Jag har inte bestämt dag än jag vill att den ska släppas på. Men jag tänker att en gång i veckan kör vi en mukbang. Med lite mat, lite damm, lite frågor och bara gött häng. Alltså jag är så hungrig nu så jag kommer bara behöva damma en liten larre. Nu var det mycket bättre. All mat i dagens mukbang är från sushibar.se. Och jag börjar nu faktiskt känna den här ångesten att jag flyttar hit till stan. Och sushibar finns ju inte mitt, alltså där jag har flyttat. För att hur fan ska jag överleva? Och I don't know. Jag får typ be Rio, han som äger sushibar, att öppna en bredvid mig. Win-win. Okej, jag ska presentera vad jag köpt. När jag hör att min jävla diskmaskin är på, så måste jag stänga av den. Idag har jag kört en sushi mix, alltså dunder. Sen beställde jag hem en bibimbap. En liten alla chaffs med liksom allt möjligt. Det är ris, det är nudlar, det är ägg, det är inlagd morot, det är svamp, det är broccoli. Och så tog jag milak, inlagd gurka, kimchi, alltså kimchi. Och lite nudlar, fan vad gott, alltså oh my god. Lyx, alltså... Kolla på det här. Så mycket grejer här i. Och så får man en sås på sidan. Den är lite stark då. Och sen så kände jag att jag vill ha lite mer buffé idag. Så jag tog också lite sidogrejer. Så jag tog lite sjögrässallad. Jag tog kimchi. Kimchi så jävla nice. Ska vi se så att allt får liksom plats i bild. Något sånt va? Och sen har vi lite soppor där. Alltså, oh my god vad jag är glad för denna mukbang. Så jag tycker vi har sätter igång. Vi äter, vi hänger, vi soppar frågor. Vi kör bara en liten thumbnail. Okej, då sätter vi igång, Och jag måste typ ta soppa. It's important bitches. Okej, jag är typ spänd på att se vad ni har ställt för frågor idag. Jag har inte kollat den. Goals. Oj. Då kör vi. Hur många tatueringar har du? Och jag måste tänka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag hade ju 8, men den har ju lasat bort. Den är ju typ helt borta nu. Oh my god, den är typ verkligen helt borta. Och jag, eller jag lasar ju 2, för sig. Jag lasar den här också. Den är lite kvar. Så typ 8, 7, 8. 7,5. Nu behöver vi faktiskt äta. Vi tar en tofu. Lite ingefära, lite wasabi, dopp. Oj, jag vill göra en liten macka. Vi tar en rulle, vi lägger på lite wasabi, lägger på lite ingefära, lägger på lite kimchi, lägger på lite sjögräs, på lite sånt här. Wow, och så doppar vi. Okej. Wow. Planlösning på din nya lägenhet. Och jag vet inte hur. Ganska öppen. Alltså, köket är ganska nära hallen, men det går rätt in sen till ett stort vardagsrum. Och sen så på sidan längre bort ser jag ett enskilt sovrum. Ja, ganska vanlig. Jag ska ta lite sån här sås. Och så blandar vi här. Alltså fy fan vad nice. Okej. Så kolla. Här har vi lite ägg. Alltså fy fan vad tamam där är. Gillar ni lite sånt här, lite bowls, ni måste testa deras bibimbap. Oj, vilken feast vi har. Eller jag. Okej. Oj, 5 saker du måste ha i din nya lägenhet. Gud, jag vet inte. Jag måste tänka. 5 saker jag måste ha i min lägenhet. Förlåt att jag grisar här, men jag måste bara göra en liten
Mackis. Mm. Alltså det här är ju saker som jag typ redan har, men jag tänker som går ett måste. Och det är ju smoothiemaskin, kaffemaskin, högtalare. Helkroppsspegel. Mambavin. Oj vad jag dammar. Det här är en bra fråga. Hur ska du göra så att din lägenhet, alltså inredningen, blir unik och inte bara samma som man ser på internet? Och hörni, alltså det är, alltså jag fattar, för det där är svårt. För att jag vill ju, alltså, ha det fint, men jag vill inte att det ska se ut som varenda jävel så att bli mainstream. Alltså jag vill inte det. Men det är också fett svårt. Alltså, beställt när man bor, alltså, i en liten lägenhet. Alltså det är skitsvårt att möblera. Skitsvårt med inredning. Och så är man ju en ganska mainstream bitch. Med en liten twist. Men jag skulle säga att alltså jag kommer försöka keep it simple, alltså väldigt minimalistiskt, enkelt, fräscht. Och sen så får jag få lägga dit min egen personlighet och charm på liksom, jag vet inte, på små grejer. Men alltså de stora sakerna ska vara ganska clean typ. Vi får väl se hur det blir, det kanske blir som alla andra. Eller så blir det unikt. Ingen aning faktiskt, för jag har inte bestämt mig. Jag har ingen aning varför möbler jag ska ha än. Mm. Jävla gott om det, alltså kan vi ta en tyst minut för det här. Mm. Alltså för fan gott. Tar vi en tonfisk. Fan jag inte tog bort det. Jag gillar inte tonfisk. Tycker den som, det är liksom noll karaktär på tonfisk. Noll personlighet. Nej, tonfisk är typ basic bitch. Nästa fråga. Berätta om dina systrar, jobb, plugg, ålder, era relationer. Är det lika dig till sättet? Vad roligt att ni vill veta om mina systrar. Jag har två stora systrar. Ena är 91 och den andra är 93. Och båda bor i stan. En bor på Söder vid Nytorget och den andra bor i Vasastan. Och innan det så reste de mycket. Ena bodde i New York ett tag. Min andra syster bodde i Paris i typ 4 år. Mm. Och båda har pluggat en hel del i början. Men nu jobbar båda. Min äldsta syster jobbar på Nordisk Film. Så att hon, ja, det går bra för henne. Hon verkar ha det skitkul på sitt jobb. Hon har alltid velat jobba inom filmbranschen. Och min andra syster, hon har gått tillbaka och pluggat lite nu. Så hon pluggar och jobbar. Hon jobbar, gud nu kommer jag få utskällning. Med typ hållbarhet på företag. Nej, men jag vet inte. Något sånt gör hon. Så att, ja. Och nej, de är inte lika mig på sättet. Vi är väl alla tre väldigt, väldigt olika skulle jag säga. Ja. Alltså hörni, jag spillt typ chilisås på min fucking matta. Alltså det är, här händer bara... Nej, så jag ska bara torka upp och så är jag så fucking dum i huvudet. Åh, så. Woo! Okej, okay, next question. Men jag har fått massa frågor på norska och jag kan inte norska. Jag har fått typ 8 frågor på norska. Jag förstår inte. Vi tar en paus då, det blir för intensivt med frågor. Vi tar en liten rolly roll. Den här fattar jag dock. Sparar du till långt hår igen? Sparar du till långt hår igen? Ja, det gör jag. Jag klippte ju så jäkla kort förra året. Så att nu har jag fått ett sug på att få tillbaka mitt långa hår. Och ja, får se hur länge jag vill ha det. Wow. Kommer du ha kvar bilen när du flyttar till stan? Alltså både ja och nej. Förlåt att jag dammar. Men jag kommer ju ha kvar bilen, men den kommer nog stå här ute på Värmdö, kanske vid huset eller något. Jag kommer liksom inte ha bil i stan, men om jag någon gång man har behov av bil så kommer jag kunna liksom hämta den. Ja, det är svaret på frågan. Vad kommer du att sakna med Värmdö när du bor i stan? Oj, alltså så mycket tror jag, alltså på riktigt. Nej men... Jag tror jag kommer sakna naturen, alltså närheten till vatten och bara så här lugnet och
Och typ så här, ja men också känslan att man kör, man tar bilen till affären. Alltså det är typ en mysig grej att köra bil. Jag åker på ärenden, åker till Mölnvik, käkar lunch på Sasta, går runt i affärer, storhandlar, tar bilen hem. Alltså the small things, alltså de små sakerna i livet tror jag kommer sakna. Så att, men det gör, alltså det är inte världens förlust. Jag kommer ju kunna åka ut till Värmdö när jag vill. Så att det är inte så att det försvinner. Jag har fortfarande mitt hus här ute på Värmdö. Mm. Nej men så det löser sig kan jag väl säga. Det är ingen fara. Så goddamn. Vad kostar din Visalign? Jag hade inte Visalign, jag hade ju Nordic Smile. Så jag tror de har en sån behandling för 20 000 om jag minns rätt. Hur var det för dig under gymnasiet? Linje, vänner, plugg, motivation. Gud jag minns inte, men alltså jag tror det var fett kul gymnasiet. Det är ju det jag minns. Alltså man hängde ju, alltså jag pluggade mycket med Anna och Tova, mina kompisar. Och, alltså vi skrattade ju hela tiden. Vi flumbar runt. Det gick för bra med plugget. Motivationen dalade dock sönder i gymnasiet. Mm. Så att alltså linjen, jag gick i Samsam, så det var väl inte världens intressantaste linje, men det var, jag hade en riktigt rolig klass, alltså en riktigt bra klass. Så att jag var många vänner, alltså väldigt mycket roligt. Plugget, alltså man brydde sig inte så mycket om plugget, men det gick bra, men man började ju tappa motivationen, i alla fall i tvåan och trean. Oj, ja. Skulle du vilja vara med i tv? Ja men gud ja, absolut. Det här var svinkul. Jag faktiskt precis, eller igår skickade jag in en audition, eller vad säger man? Ja men till en castinggrej. Oj, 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 oj. Vad fan? Har du haft dödsångest? Nej, det tror jag inte. Jag tror jag aldrig haft dödsångest. Jag har dock, alltså, väldigt mycket de senaste dagarna också. Åldersångest, alltså åldersnoja. Och det är, det handlar inte bara om att säga att man är äldre, utan det handlar så mycket om det här kravet att lyckas och den här känslan att man vill leva livet och att man vill hinna med så mycket och tiden bara försvinner och man blir bara äldre och äldre och bara vad händer med tiden. Och det känns bara som att livet rullar framför ens ögon och hinner inte med. Så extremt mycket åldersnoja och det ger mig ångest, alltså det är på riktigt, jag måste försöka hjälp. Är Drottning Blanka en bra skola att gå på? Vad fan är Drottning Blanka? Aldrig hört talas om den skolan. Aldrig i mitt liv. Aldrig i mitt liv. Laxar. Vad kostade din lägenhet och hur hade du råd att köpa en ny hushållning? Alltså så här, det är väldigt mycket sådana frågor och jag måste ändå så här, det är typ smaklöst att fråga. Jag fattar att man vill. Men jag, ett så tror inte jag det är jättesvårt att typ googla upp, om jag ska vara helt ärlig. Men två, det är ingenting jag går runt och kommer att prata om. Vad man köpte, alltså så här, det gör man bara inte. Och nu måste du typ sluta fråga för att det är typ smaklöst att fråga det. Jag kan bara säga varför jag kan göra det innan jag har sålt min. Är för att jag har, vi har mycket så här i familjen, vad heter det? Alltså insurance. Gud vad heter det ordet? Ja men typ så här, jag äger ju huset ute i Ekvik. Det är ju en säkerhet, så heter det. Jag har mycket, vi har mycket säkerhet i banken, eller jag har det, så de kan låna ut mycket och de vet att det är lugnt typ. Ja, det är det jag kan säga. Mamma, jag är bara fett fucking rik. Ja, alltså jag blev så jävla med. Nästan dammat hela den, sushin är typ uppäten. Vet inte om jag har så mycket fler frågor. Ja, men det var väl lite så, lite alla tjafsfrågor. Det känns som att det var en salig blandning. Nej hörni, jag ska ge upp nu för att jag mår illa. Det här blir sista. Sen tackar vi. Ja. Okej, men tack för att ni har kollat på den här videon. Vi ses i nästa. Hoppas ni tyckte att den här mukbangen var bra. Glöm inte att prenumerera i alla fall. Gilla och kommentera så ses vi i nästa video. För snart har jag 40 000 prenumeranter och då jävlar har jag en rolig video. Hejdå.